Tjena John, hoppas att det är riktigt nice med dig idag. Alltså, åh, fattar ni hur mycket jag längtar till imorgon alltså. Då är det påskans idag. Yeah, ja. Alltså, och den här dräkten ska jag ha. Jag har det testat. Den är riktigt nice alltså. Alltså, den är ganska skämtad. En vattenkamera och det är GoPro som jag nu sa. Så vilka är favorit YouTube? Kan säga YouTubers. Jag kan säga mina. Det är jag och Jonna, Vlad, Let's Feast och Just One Cool och Crash Brothers. Ja, och Chris Whippet, Softies FFS, Ficken, Fig Whip. Ja, och då. Alltså, gissa vad jag... Den här frågan är väldigt lätt. Alltså, gissa vad jag blev sugen på när jag såg den där videon där Chris Whippet fick en och... Vad hittade han som var... Alltså när de testade alla, eller ja, donuts. Alltså, ja, jag blev sugen på donut. Jag blev sjukt sugen alltså. Och kolla in där. Hela köket gillar jag mest, för det är så här vitt och shit, så shit var det det blev. Kolla, nice va. Man behöver bara trycka på den där knappen. Och här har vi en kaffemaskin. Och där kommer det skummad mjölk och varm grädde. Nej, varm grädde, vad säger jag? Jag menar varmt vatten. Det kan man... Det är som... kokande vatten, då kan man ju tillaga snack på. Det är nice. Just. Hallå. Så. Vad jag
Alltså, jag vet inte vad ni tycker, men tyckte ni att det där var nära på, tyckte ni att det där var nära att min ilska kom upp? Alltså, ni gillar inte min ilska direkt. Och det här. Kolla nu. Där kändes också. Vill ni veta det? Det är den här kontrollen. Men. Ja. Alltså. Ni som vet. Jag kanske ska vända. Ni som vet hur man gör en livestream. Men på YouTube, skriv gärna i kommentarerna. Eller, jag kan säga, skriv en kommentar om ni vet. Men, ja. Hej då, finns i nästa video. Eller, hej då, syns i nästa video. Tudulu. Nej, vad fan. Så, tudulu.